Halloj! Hej på er allihopa! Vad fantastiskt kul det är att mötas av en fullsatt lokal. Det är helt underbart. Fast det är inte riktigt fullsatt nu. Jag tror fortfarande är några som är på väg in. Men på vägen in så ska jag berätta om det som inte alls är lika fantastiskt. I morse, eller till och med i morse, det var ju 10-tiden idag, så fick vi reda på att David Lagercrantz, influensa, feber, under täcket, kunde inte åka till Sundsvall. Det är tråkigt, verkligen. Men istället så skulle jag vilja föreslå att ni välkomnar Maria Grund och Helene Gullberg med en väldigt varm applåd. Och själv heter jag Anders Larsson. I folkbokföringen heter jag Anders Kapp när jag skriver om böcker på Kapp rakt. Men välkomna. Tack så mycket. Så vi gick ifrån, vi gjorde om lite grann nu. Så vi kör ett samtal med oss tre istället för att ni ska vara en och en sådär. Så får ni lite sällskap. Och dessutom kom vi på att det finns starka samband mellan er. Era efternamn börjar på G. Det är en tung grej. Ni är också ganska jämnåriga. Det är max ett års skillnad. Och ni har bägge framgångsrika karriärer i CV:t som inte har ett dugg med författande att göra. Också en likhet. Men det mest uppenbara det är att ni är stjärndebutanter. Bästa debutanter. Du, Maria, 2020. Den du blev utsedd till årets bästa svenska debutant. Och du har ju med Nattflygaren redan kommit fram till din tredje bok. I maj kom din Adepten. Då var jag spiksäker på att den skulle nomineras till årets bästa svenska deckardebut i år. Och det blev den, det blev den idag. Ja. Applåd! Så ni är debutantstjärnor. Ni har bägge två gjort det sällsynta att era böcker har sålts till flera länder redan. Vilket är väldigt, väldigt få debutanter som kan få det så. Du har ju skrivit någonting annat, men det är din spänningsdebut. Du har skrivit en historisk roman tidigare också. Och det finns en tredje grej som är... Tredje vet jag inte, jag har inte räknat. Är det tredje? Det är nog fjärde, det är nog femte kanske. Som ni har gemensamt är att ni bygger era berättelser på väldigt starka kvinnokaraktärer. Det är modiga kvinnor. Och det är också modiga författare som tar i rejält, som inte är så himla blyga av sig. Så jag har ju träffat er lite grann och ni verkar så himla snälla och rara och vänliga. Men någonting händer när ni får fingrarna på tangentbordet. Ja, men då vi får utlopp för det. Ja, precis. Ja. Så vi slipper ha det annars. Ja. Då kan vi uppföra oss när vi träffar dig. Ja, just det. Det kanske är därför. Men jag tänkte vi börjar med att jag tror inte alla i publiken känner er. Så vi börjar med att ni kan presentera lite grann. Jag tänker att vi börjar med dig, Maria. Jag vet att du numera är heltidsförfattare. Du är rotad på Gotland. Men ditt tidigare liv är allt annat än rotat. Det är rätt rörigt. Rörligt kanske man ska säga. från unga år så har du flyttat runt mycket i geografin. Mm. Och du har också rört dig mellan jätteolika intresseområden. Mm. Berätta lite. Jag har nog alltid varit lite rastlös. Jag är lite smått osäker på när jag landar någonstans i ett yrke eller på en plats. Hur länge ska jag vara kvar här? Jag flyttade mycket som barn också. Jag vet inte om det har med det att göra. Att jag liksom ärvt den här rastlösheten av mina föräldrar. Om man kan göra det. Eller om det helt enkelt bara blev del av mitt DNA. För att vi flyttade mycket när jag var barn. Men ja, jag har flyttat. Och jag har studerat allt ifrån engelsk litteratur till marinbiologi. Och ekonomi.
Och ekonomi, ja just det. Och jag har jobbat mot börsen i London, så att jag har skött, handlat i olja och guld. Och, det gjorde jag då. Och sen, jag har liksom skrivit hela tiden. Känner jag att jag måste säga nu också då. Men ja, jag har nog varit ganska osäker på vad jag ska göra. Och det är svårt det här med att vilja bli författare. Jag minns väldigt tydligt första gången som jag berättade för någon att jag skrev på ett manus hemma innan jag skickade... Stopp! Nu, vi kommer till det snart. Vägen in till författandet. Tyst i klassen. Helene, du har ju skrivit en del annat tidigare som sagt. Du har också varit syns i program som Historieätarna och Drottningarna. Men jag tror inte alla känner dig ändå. Så berätta, vem är du? Ja, man brukar säga skriv där du står. Och det har jag verkligen gjort. För jag har egentligen under hela min karriär levt i konstens och antikviteternas värld. Allt ifrån konstgalleri i Barcelona till Bukowski, Stockholms auktionsverk, Kinas slott. Jag har arbetat på alla platser där det finns konst och antikviteter. Och nu, sedan 13 år tillbaka, så arbetar jag för Kungahuset. Så att jag arbetar på slotten helt enkelt med det kungliga kulturarvet. Vad är väl en bal på slottet? Så att, och där skriver jag också då, fast i faktaform. Där jag försöker göra... kultur och historia, fantastiska berättelser till någonting publikt. Okej, okay. Då är min nästa fråga vägen in i det skönlitterära författandet. Då får Maria sitta tyst en stund eftersom du fuskar där. Så du får fortsätta. Ja, till skillnad från... Och det är så jag sitter här, förlåt mig, lite fnittrig, men den här nomineringen har gjort mig alldeles snurrig. Och det är mycket på grund av att jag har... Nu svär jag i kyrkan. Jag vill aldrig bli författare. Eller nu vill jag ju det förstås, för nu har jag fattat hur otroligt härligt det är. Men jag började skriva det skönlitterära ur en frustration. Det var en historisk roman som hette Den konserverade änkan och handlar mycket om änkorna bland verkstäderna 1700-talets Stockholm och snickaren Georg Haupt. Och jag ville förmedla den historien ut till allmänheten. Jag insåg att fiction, om det så är böcker eller tv, det är så man når ut med historien. Vi kan hålla hur många utställningar och skriva hur mycket faktaböcker som helst. Det är liksom samma människor hela tiden som läser och ser det. Så att jag insåg att jag måste göra fiction av det här och då skrev jag en historisk roman. Så det var så det började. Okej. Okay. Maria... Mm. Just då, jag har tagit till nåder igen. Får jag prata? Jag för mig att du bland alla dina olika intressen hade det här med läsande, skrivande redan som jätteung. Jo, men det hade jag. När jag var barn så min mormor läste jättemycket för mig. Min mormor hade barnpolio och var även handikappad senare genom livet och svårt att röra sig och sådär. Men hon älskade att resa genom böckerna. Så hon läste jättemycket för mig. Hon läste enorma bokhyllor. Det var liksom hennes skatt, de här bokhyllorna. Så att läsandet kom nog från henne. Och sen sa jag lite som... Helene, det är inte riktigt så att det var en dröm att bli författare. Eller en dröm, det är klart att det är en dröm, men det är kanske ingenting som jag någonsin tänkt att jag kunde bli. Jag kanske ska säga så istället. Så jag har ju aldrig ens försökt att skriva ett bokmanus. Men gjorde det för att jag tänkte att jag vill försöka göra någonting så att jag kan vara jobba på Gotland, där jag är. Men vi skrev något filmmanus. Av den här boken, ja. Ja, först. Så att jag skrev först ett filmmanus och så skulle jag skicka in det. Och så tänkte jag, nej men jag ville också ur den världen. Jag ville kunna vara hemma. Jag ville kunna stanna kvar på Gotland. Och så tänkte jag, men jag chansar. Så jag skriver om det här till ett bokmanus. Jag hade ju ingen aning om hur jag egentligen skulle göra. Utan jag gick ju liksom scen för scen. Och filmmanus är ju väldigt, det kanske ni alla vet, men det är ju väldigt sparsmakat. Det är ju väldigt få ord. Det handlar om att säga så mycket som möjligt med så få ord som möjligt. Och sen ska det ju lämnas över till åtskilliga andra genier som regissör och så vidare för att det ska bli någonting. Så att jag fyllde liksom på det där och skrev mitt bokmanus.
på vinst och förlust och tänkte att men jag chansar och skickar in det. Och då fick jag bli författare. Men det var ju inte så att jag egentligen tänkte att jag kunde bli det. Vad jag skulle berätta innan, om jag får bara berätta det jättesnabbt. Ja, ja. Nej, men i den här ådran då, det var att när jag satt där hemma på Gotland och skrev det här så hade vi en sån här grannmiddag och så hade jag en herre till bordet och så frågade han och vad är det du gör nu och då igen? Och då sa jag ja, men jag håller på och skriver en bok. Och sen när jag kom hem då tänkte jag så här, gud, alltså att de är lantbrukare, de arbetar med händerna. Han måste ju tycka att jag var fullständig idiot. Det är som att säga, vad jobbar du med? Ja, men jag spelar på lotto. Det är ju lite så. Ja, men för nålsögat, det är ju verkligen... Och då tänkte jag, gud, måste det här bli antaget? Och det blev det väldigt fort. Ja. Elizabeth George pratade förut om enda sättet att bli publicerad är att gå igenom ett gäng refuseringar och aldrig ge upp. Men det har ni sluppit. Det har ni sluppit. Det är, men när man pratar, ni skriver ju serier. Du har ju bara skrivit en bok än, men det ska bli en serie. Ja, tvåan jobbar vi med nu för fullt. Så att, ja. Ja, men en som är ute. Ja. Om serier brukar man prata om ett universum som ord. Alltså någon sorts, man skapar en värld där man ska befinna sig genom en serie. Vi kommer in på själva böckerna. Snart, men om vi börjar med det här universumet, hur ser det ut? Kan du börja, Maria? Jag skulle säga att det är karaktärsdrivet, att mina miljöer växer väldigt mycket fram ur mina karaktärer. Och därav så är det väl, det är ganska, mitt universum är väl ganska så mörkt och lite... så förtätat. Och jag tycker ganska mycket om när jag skriver att försöka att inte skriva ut allting. Så att jag lämnar väl ganska mycket för tolkning åt läsaren, tycker jag. Det är svårt att beskriva sig själv och sitt skrivande, ja. Men mitt universum är... Men vi befinner oss på Gotland, åtminstone de två första böckerna, utan att du skriver Gotland. Ja, tack. Ja. Så att de två första böckerna befinner vi oss på en ö. Och det är en speciell värld. Du har... mellan tvåan och trean bytte du förlag och i samband med det funderar du en hel del av ska jag fortsätta på den serie jag börjat eller ska jag börja på något helt nytt? Och du hittar någon smart väg däremellan. Ja, jag tog min huvudkaraktär då, som är kriminalkommissarie och tänkte att jag vill inte släppa henne, jag är fäst vid henne, mina läsare tycker om henne. Och då tänkte jag vill gå tillbaka till där allting började. Så att jag gick tillbaka i tiden till när hon började som ung polisaspirant på 80-talet. För då fick jag fortsätta jobba med henne, men jag kunde förflytta mig. Och så tog jag henne från Gotland också, från ön till Småland. Ja, Oskarshamn, det är inte så långt ifrån. Nej, nej, ja, det är sant. Det är inte så jättelång flytt. Men 1986, då är du 11 år. Mm. Du har liksom inga vuxenreferenser från den tiden själv. Hur har du hanterat det? Jättemycket research. När var hur? Eller hur jag liksom har gjort det? Ja, med böckerna. Alltså, ja. Nej, men alltså, det var, när jag skulle skriva Nattflygaren då, så gjorde jag allt ifrån att jag kontaktade Pressbyrån och fick hitta en farbror som hade jobbat på Pressbyrån i Kalmar. Hittade bibliotekarier på Kalmar stadsbibliotek som jobbade där då, som beskrev för mig hur det såg ut, polis och så vidare. Jag har gått tillbaka, verkligen pratat jättemycket med människor. Väldigt mycket av skrivandet av den här boken har kommit ur samtal. Väldigt mycket samtal. Hellre än annars, som jag gör när jag skriver nutid, kan sitta och leta väldigt mycket fakta själv. Så från 80-talet, så det är så de här bilderna har kommit till mig, skulle jag säga. Och du, Helene, du har delvis tagit med dig, alltså din yrkesbakgrund och din intressebakgrund in, ja, i ditt universum. Absolut. Jag vet inte om ni har talat om de här 3D:na som hela konstvärlden vilar på, brukar man säga. De D:na står för Death, Divorce, Disaster. Det är alltså dödsfall, skilsmässor och katastrofer. Och det kan man ju skämta om, men... ofta när föremål och konst köper och säljs, förflyttar sig,
det är vid ganska dramatiska händelser, både historiskt och idag. Det kan ju vara krig och revolutioner, men även idag. Och den här dramatiken tycker jag kontrasterar väldigt intressant mot det glamorösa som konstvärlden ändå har omkring sig. Det här med väldigt höga prisnoteringar och rika oligarker som kommer. Men, och den kontrasten har jag liksom levt i. Och det kriminella ligger hela tiden väldigt, väldigt nära. Så det är ofta som jag liksom har tänkt att gud, det här är precis som en deckare. Så det fanns ganska naturligt att ändå kunna använda sig av det här skafferiet. Som, jag menar, jag har gjort hembesök hos i slott och koja, knarka kvarter. Jag har ju träffat alla möjliga olika sorters kunder. Och jag har hjälpt polisen med förfalskningar och konststölder och mött hotfulla personer. Jag har fastnat i tullen med. Jag jobbade som kurir ett tag. Och då åker man, det låter som något sorts kriminellt, men det var inte alls. Utan det handlar om att många av konstföremålen på auktionshus, innan de ska kunna säljas som en äkta Picasso, då måste du ta den till den plats där du får den verifierad. Det kan vara konstnären själv om den lever, eller ett museum eller vem det nu är, för att få liksom ett papper på att den är äkta. Så då reste jag runt själv med de där miljontavlorna. Och det kunde vara rätt dramatiskt faktiskt. Så att det är klart att det finns ju ett enormt skafferi som sagt var att bara hämta ur. Och din kärlek till liksom konstföremål och sånt, den lever ju i hos oss läsare. Och också på, var något, nu ska jag säga, det hade jag tänkt ta lite längre fram, men lär dig historien så börjar föremålen prata. Ja. Har ett citat från din bok och det tycker jag är väldigt bra. Ja, Maja Skog, huvudkaraktären i boken, hon tycker ju att föremålen liksom pratar till henne. Och jag får ju ofta frågan då om hon är lik mig. Och det kan jag säga, hon är ju en fullständig kuf och jätteknäpp. Vi kommer till henne snart. Ja, men jag bara säger så att där är hon inte lik. Men just det här att föremålen talar till en, det känner jag igen väldigt mycket själv. Mm. Att om jag ser en tavla så kanske en kompis till mig tycker att den där skulle matcha soffan. Medan jag hör liksom hur mycket som helst ur historien eller vad det nu kan vara. Och så är det väl med mycket. Om man kan sitt ämne så säger de ju mer. David Lagercrantz som skulle ha varit med här idag. Han har just kommit med andra delen på en serie som är en parafras. Parafras är ett sånt här bibliotekarieord för cover, säger man inom musikvärlden. Det vill säga man gör en ny version av någonting som redan finns. Hans parafras är byggd på Arthur Conan Doyle, berättelsen om Sherlock Holmes. Parafras är en stor litterär genre i sig själv. När din bok kom så kallade jag den för en parafras på Pygmalion. Är du bekväm med det? Ja. Jag vet. Mitt förlag, vi förlägger det här någonstans. Jag pratar mycket om det här Pygmalion. Jag tittar där, men det är ingen som ens vet vad Pygmalion är. Det behöver vi inte prata så mycket om. Men det är ju då, tänker många på filmen My Fair Lady, där hon ska då lära sig. De slår väl vad om en gatuflicka kan lära sig. Eller hon säljer blommor på gatan. Mm. Om hon kan bli liksom en perfekt person i den här fina världen. Det som händer den här lilla Maja Skog i boken, hon är ju då en riktig trollungen, en skitunge från en gård på landet där hon växer upp i en väldigt dysfunktionell familj. Alkoholiserad pappa, det är våld, hon har inga vänner. Men hon, på den här gården så finns det en loppislada som det ofta finns på gårdarna. De föder upp tjurar, men de har den här loppisladan och den är fylld med föremål. Och det blir hennes trygga värld, det blir hennes vänner som hon tycker att de berättar historier för henne och hon vill bara ha mer. Hon är omättlig. Och till den här ladan så kommer det då en man från en helt annan värld. Det är Sten Hammar från godset Hammarnäs i närheten. Och han tar sig an den här lilla flickan och för in henne då i den här andra världen. Och han lär henne inte bara konstantikviteter utan han lär henne också den fina världen och hon blir den här dubbelnaturen där hon till vardags ser ut ungefär som Lisbeth Salander och är hård och rå och så, men kan förställa sig till någonting helt annat. Vi kommer tillbaka till henne. Hon är jättekul. Maja. Alltså om vi tar Pygmalion i den version du berättar den, så är den ju den är i sig en parafras. Alltså Bernard Shaw som skrev den pjäsen på tidigt 1900-tal
Han snodde berättelsen från Ovidius, som är en romersk diktare som skrev Metamorfoser någon gång runt Kristi födelse. Och då skrev han bland annat då om Pygmalion, som är en kung på Cypern, som dessutom är en fantastisk bildhuggare. Så han gör den fantastiska kvinnan i elfenben. Och han älskar sin elfenbenskvinna så mycket så att kärleksgudinnan gör henne levande. Det är liksom ursprungsberättelse. Och sen gjorde... Det blir nästa bok. Jättefint. Man kan ur ett feministiskt perspektiv ifrågasätta den. Ja. Men och så gör Show en annan variant med Eliza. Mm. Och du gör en annan variant med... Men det som jag tycker är kul med såna här parafraser... Jag älskar parafraser. Alltså, det är också en sorts universa. Det startar någonstans och sen blir det mer och mer. Du har... inga referenser. Du har en hel del referenser som jag tycker är skitkul. Men inte just till Pygmalion. Mm. Däremot så har du en som finns i Pygmalion-familjen är ju Pretty Woman. Mm. Den har en referens till. Och det som händer med själva Pygmalion-historien från den här elfenbensgrejen, det är att kvinnorna blir starkare och starkare roller. Det är samma liksom grundkoncept på något sätt. Mm. Men de blir starkare. Mm. Mm. Och din är ju råstark. Alltså, Både och. Ja både och, ja. Men att hon är... Alltså, hon är tuffing. Ja, det är hon. Det är hon. Hon är, jag håller tummarna för att du vinner årets debutant. Men du har redan vunnit årets mest minnesvärda nya litterära karaktär. Åh! Nej, men jag dör. Kan du säga Maja om det där? Maja Skog. Kan man få det underbar. På papper, liksom, det du sa nu? Nu har jag redan vunnit. Jag behöver ingen mer nu. Det här Sanna Berling. Det är det. Eller hur, Maria? Är inte det man vill? Med det här med karaktärer. Mm. Fasiken vad vi kämpar med det. Alltid. Och jag kan säga det att innan jag gjorde nästan som experiment. Innan jag började skriva ett ord, så hade jag bestämt mig för att jag skulle lära känna karaktärerna, framförallt Maja, till 100%. Så att jag la band på mig själv, gick en hel sommar, ställde frågor, pratade, nästan som Koko så. Vad äter du till frukost? Som det här klassiska. Hur gör du när du slår i foten? Svär du då eller biter ihop? Vad gör du? Jag gjorde aldrig det, ska jag säga. Du gjorde inte jag är det. Jätteimponerad att du gjorde men, det. Då var det rätt jobbigt, för jag ville ju bara börja skriva. Ja. Men när man väl har gjort det och börjar skriva, så jag ska inte säga att det är aldrig lätt. Mm. Men det faller sig så naturligt handlingen, för jag vet hur den här personen skulle svara på det. Om det händer, vad gör hon då? Allting faller sig naturligt, för jag kan de här karaktärerna. Jag kan se henne när hon vräker fram i sin chockrosa Lamborghini. Hon tycker om att köra fort också. Hon är cool. Jag tar ett annat litet citat bara. När Sten Hammar tänkte efter var flickan som en rovdjursvalp. Bedårande söt, men i grund och botten ett rovdjur. Och med tiden skulle hon bli ett fullvuxet rovdjur som man måste hantera varsamt. Det är Maja Skog. Mm. Alla blir fascinerade och rädda för henne samtidigt. Sanna Berling ska vi över till. Din starka kvinna. Mm. Berätta, vem är Sanna? Sanna är en ganska tystlåten person. Hon vänder sig väldigt mycket in i sig själv när hon har problem. Så hon är då inte så utåt agerande. Och hon har vuxit upp, som hon blev föräldralös när hon hade inte ens fyllt 10. Hon förlorade sin mamma när hon var jätteliten. Och hennes pappa var patrullerande polis i Visby, men blev ihjälkörd av en rattfyllerist. Hon älskar sin pappa och vill bli som sin pappa, och därför så hon vill alltid bara bli polis. Hon skulle absolut inte bli någon häftig utredare eller något sånt där. Hon ville bara bära uniformen och jobba. Det var allt hon ville. Och sen hamnar hon då med, hon dras hon djupare och djupare in i utredningar av grova brott. Men hon är rätt så försiktig person, ganska tystlåten, inte speciellt konfrontativ alls. Men däremot så är hon envis.
Hon är envis och hon är definitivt en överlevare. Så att, jag tycker då själv att hon är extremt modig eftersom hon innerst inne är ganska rädd. Så hon är en person som liksom, måste komma över sin rädsla hela tiden för att hon känner att hon vill göra det som är rätt. Det är lite speciellt, för jag har ju skrivit henne nu i den senaste boken Nattflygaren, då är hon ju ung. Men jag vet ju redan, och de som har läst Dödssynden och Dödsdansen vet ju redan vad som händer henne i hennes vuxna liv också. Och där har hon ytterligare en personlig katastrof som drabbar henne. Ja, men det blir en rätt kul prequel. Alltså, hon är, det blir ännu, alltså, ni använder ju båda sådana som jag, alltså något äldre vita män som är sällsynt korkade och försöker trycka ner de här kvinnorna, och vilket ju blir väldigt roligt. Det är en tacksam. Det blir extremt mycket så för den här unga Sanna som kommer till ett sammanhang som dessutom ett år alla pratar bara om Palmemordet. Hon får inte göra ett dugg vettigt. Hon får gå och köpa cigaretter åt dem och sånt där. Ja, hon påbörjar sin aspiranttjänstgöring veckan efter att Palma blivit skjuten på öppen gata. Så att hon är mer ett problem när hon dyker upp på polisstationen. Det är liksom ingen som har tid att visa henne hur saker och ting fungerar. Ja, de skickar liksom ut henne att köpa cigg och så vidare. Så hon får de här ärendena, som uppgifterna som ingen annan vill ha. Och så är det ju också 1986, så det är en helt annan värld. Polisväsendet var också väldigt annorlunda på 80-talet, inte minst. Jag menar, det är ju fortfarande väldigt mansdominerat, men det var ju ännu mer så då. Och fanns ju inga som helst spelregler för vad du fick överhuvudtaget, ingen kontroll över vad du fick säga till en kvinnlig kollega eller sådär. Så att det var en tuff start för henne, men hon ville ju bara bli en av dem. Hon skiter i det där. Hon går sin egen väg. Hon stör sig på saker, men hon är en sån här person då, som en karaktär som liksom, ja, hon vill säga någonting, men hon hinner inte. Liksom. Det finns viktigare grejer hon måste göra. Hon vill ju bara framåt. Du har också en polis som är väldigt, som din andra huvudperson. Och hon är helt olika. Det enda hon har för gemensamt med Maja är att de bägge två har fullständig social inkompetens. Annars är de inte så lika. Ja. Berätta lite om henne. Vem är hon? Hon är en renodlad snut. Stockholms snut. Det är det hon lever för. Hennes pappa har också då, är hon kriminaltekniker. Och det är därifrån hon har det där. Och ganska så duktig, fröken duktig. Och hela hennes historia börjar egentligen med att hon har den här meningen ringandes i huvudet. Det här är inte Säpo. Det här är inte Säpo. Då har hon varit på utvecklingssamtal med sin chef. Hon är alltså 50 plus och agerar fortfarande som att hon måste vara väldigt överpresterande, duktig och så. Och den här chefen säger att fan Karin, vi blir inte yngre. Om du någon gång ska liksom testa gränserna och släpp sargen, gör något annat. Kolla vad du går för. Slappna av för fan. Så är det nu. Och hon tänker, hon är helt chockad. Hon har alltid bara fått höra hur bra hon är. Och samtidigt så sträcker han åt till henne då det här utbytesprogrammet till Östhammar kommun. Och hon tänker då som 08 att vadå, vad kan hända där? Det är väl bara kostölder och sånt. Och då får hon på sig då ett mord i Östhammar och får lära sig också en hel del om sig själv och vad som kan hända när man flyttar från Stockholm ut till landsbygden. Så att hon har en liten utvecklingskurva där också. Det är den 90-åriga Pygmalion som är mördad. Det framgår redan på baksidestexten, så det är ingen spoiler. Sådär. Men det finns ju vimlar av intressanta karaktärer även i övrigt. En som jag fastnar väldigt mycket för i din bok, Maria, är städskan Harriet. Som egentligen heter Henriqueta de Jesus Oliveras Diaz, ungefär. Gud, jag chansade. Ja. Bra uttal. Hon kommer från Portugal. Hon kommer från Portugal. Mm. Närmare bestämt någon liten by i en bergskedja. Seixo Amarelo. Som finns på riktigt i Portugal. Där du har varit förstås. Där jag har varit. Hon kom hit till Sverige med sin mamma. Som är rätt ung. Berätta lite grann om dem.
De kom hit för, ens mamma kom hit för att arbeta och fick till slut låna pengar av en släkting för att köpa ett litet tvätteri i centrala Stockholm. Vilket ju var hennes dröm. Men under tiden som hon driver det här tvätteriet så får hon också mer och mer betalt svart. Och hon är då också livrädd för det svenska Skatteverket. Det här att du kan hamna i fängelse om du inte deklarerar och sådär. Så att deras värld, Harriets värld, med, hon kallas då Harriet i Sverige. Alla kallar henne Harriet för det är ingen som orkar säga Henriketa och sådär. Så det är därför hon i boken så går hon efter Harriet. Och mamman får också såna här kunder som lite äldre vita män som beter sig illa och vill ha kläderna rengjorda utan att det ska synas någonstans. Min farmor och farfar drev ju en kemtvätt i Stockholm på 70-80-talet. Så att de där vita männen, de... De är påhittade, men det finns ju rätt gott om dem, eller hur? Så att det får ni bara tugga i er. Ja, det gör vi ständigt. Gud vad häst, jag har inte sett riktigt det. Så kanske det är inte medvetet, jag bara säger det är roligt när du säger det. För det är, alltså, det är klart, när man själv tittar på det man har skrivit så inser man ju att det är väldigt tacksamt att ha dem som motor. Det är inget medvetet alls, men man får bara erkänna att det är... Nej, men inte medvetet, men självupplevt. Ja. Det tror jag definitivt på. Ja. Nu kommer vi över till själva böckerna, som en liten avslutning. Alltså, berätta, du har ju gått runt om universum och karaktärer och sånt där, men vad handlar Nattflygaren om till exempel? Nattflygaren handlar då om den unga polisaspiranten Sanna Berling som påbörjar sin första tjänstgöring veckan efter Palme har skjutits. Och då får hon alla de uppgifterna då, som jag sa, som ingen annan vill ha. Och en av de uppgifterna blir att köra en förrymd 16-årig flicka hem till en by i Småland. Så hon får ingen polisbil, hon får lämna uniformen för det ska inte bli något stort ståhej. Och hon får skjutsa den här tjejen hem själv. Så kommer hon till den här byn, lämnar av den här 16-åriga flickan och samma dygn som hon är där så försvinner ytterligare en tonåring från byn. Föräldrarna till den här försvunna flickan är helt utom sig. Men polisen säger då att familjens bil är borta, bilnycklarna är borta. Hon har ju rymt hemifrån, precis som den här tidigare flickan som rymde, som Sanna körde tillbaks. Och det är bara det att Sanna börjar då upptäcka likheter med den här försvunna flickan och ett mord som begicks i byn bara ett par år tidigare. Det mordet är uppklarat och någon sitter i fängelse för det och har dessutom erkänt. Oj, förlåt. Men hon upptäcker då att de här flickorna är extremt lika till utseendet. Massor med andra detaljer i vad som hände den här flickan precis innan hon försvann. Och saker som pågick i den här mördade tonårsflickans liv då ett par år tidigare. Ett mord som också för övrigt skedde i samma by. Men eftersom det är Palmetider så väljer ju polisen såklart att tolka det här försvinnandet. Det är frivilligt. De kan inte lägga resurser på det. Det är ingen som orkar. Det är ingen som tror på det. Men Sanna tror ju då på det. Och börjar nysta i det här själv. Vilket tar henne då till att besöka den här dömda mördaren. Titta närmare på vad han har gjort, vem han är. Och hon stannar kvar i byn. Och hon ber om ledigt då några dagar för att hon vill försöka hitta den här flickan. Vilket hon också väldigt lätt får. För att de är bara glada att bli av med henne. Så det är väldigt tacksamt. Och sen dyker upp rätt många hemskheter på vägen. En lite oväntad karaktär i din bok är en väldigt stor orm med hemligheter. Mer går inte att säga att hon spoilar den. Men ingen läsare kommer att kunna glömma denna orm, kan jag garantera mig. Är den levande? Ja, ormen är högsta den är väldigt grad levande. Levande. Och jag ska säga att när jag skrev in henne i berättelsen, när jag liksom då pitchade det här till min förläggare och då agenturen och så,
då var jag så här, jag tänkte jag lägger in det här för att jag är ganska säker på att den här ormen kommer ju strykas. Ormen heter då Delilah. Det här låter jättepajigt. Alltså gud, kan man sitta och prata som krimförfattare om sånt här? Jo, men hon är med då. Hon är, det här är en allvarlig berättelse, men då tänkte jag, nu kommer det tillbaka, men den här ormen då, den skämtade du väl om, men min förläggare sa att självklart ska hon vara med. Så då fick hon vara med och jag fick sitta på tal om de människorna som jag gjorde research med. Jag har alltså suttit och lärt mig, jag har varit livrädd för ormar, har fått lära mig jättemycket om pytonormar, pratat med zoologer och djurskötare, en dansk forskare som forskar på pytonormar. Och jag är inte rädd för ormar längre. Oj, det är så man ska göra. KBT, wow. Det blir KBT av det. Ja, jag vet. Vad handlar adepten om? Oj, det handlar om föremålens makt över människan och vad kärleken och lusten till ett föremål kan göra med människor. Lilla Maja Skog, vi får följa henne hur hon växer upp och hur hon får all den här kunskapen. Så att det pendlar mellan dåtid, från att hon är 10 år och upp till då vuxen ålder, då hon får anställning på Valjus auktioner. Det är inte Bukowskis auktioner där jag har arbetat, men det är klart att det är hämtat en del därifrån. Hon är Sveriges främsta expert på konstföremål. Ja, men klarar inte av människor. Hon tycker att människan är falsk. Hon lever bara för föremålen och sanningen om föremålen. Och hon lärs upp då av den här mästaren Sten Hammar. Och jag gillar den här kontrasten mellan människor och hur olika personer ändå kan på något sätt få en relation och en kontakt med varandra. Sten är ju då äldre, man, rik, ytterst belevad och intellektuell. Och Maja, ja, en liten flicka, skitunge. Och hon, de får ändå någon sorts relation med varandra. Och han hittas död i nutid. Och Maja blir inkallad som föremålsexpert. För man är övertygad om att det här måste ju vara ett rånmord. Med den här enorma samlingen som finns på godset Hammarnäs. Och hon då motvilligt får återkomma till den här platsen där hon lärdes upp. Och man, Karin Klinga då, som polisen, poliskvinnan heter, Kling och Klang, Klinga förstås. Hon anar ju att den här Maja Skog, som är ju så udda och speciell, måste ha något förflutet med mordoffret. Vad har hon varit med om? Varför är hon som hon är? Och vad hände dem emellan? Klockan bara rusar fram, så nu hoppar jag över några frågor här. Det är fantastiska böcker. Alltså. Ni tror att de här är snälla och trevliga kvinnor. Det är de inte. Inte när de skriver i alla fall. Ni har fått en stafettfråga från Tove Alsterdal. Hon pratar om det här pendlandet som författare, att ibland älskar man sin text och ibland så hatar man den och tycker att man är det vidraste som finns. Vad gör ni för att klara er ur de djupaste svackorna? Ja, du är mest erfaren, du får faktiskt börja. Jag är erfaren av svackor. Ja, det är jag faktiskt. Ja. Jag brukar kliva bort från datorn när jag blir trött eller känner mig inte tycker någonting är bra. Jag vet att det finns en filosofi som säger att man ska sitta kvar och kämpa. För mig så funkar det bäst att jag kopplar gör jag inte, men jag tar med mig hunden ut och promenerar, lyssnar på musik eller bara går över fälten ner till havet. Och då brukar de här knutarna liksom lossna lite. Det brukar faktiskt släppa då. Så jag brukar tjäna, genom att ta tid borta från manuset, från boken, så brukar jag tjäna tid på det långa loppet. Så jag distanserar mig. Och du? Jag fick lära mig av min mamma när jag var liten, när man hade svårt att ta sig upp ur sängen på morgonen, så sa hon, din hjärna kommer aldrig ge dig godkännandet att gå upp ur sängen, utan du måste börja med fötterna. Låt fötterna liksom komma ur sängen och resa dig upp, för din hjärna kommer alltid vilja bara vara kvar.
Och lite grann är liksom i skrivandet att koppla bort hjärnan och att man måste prestera så otroligt smarta saker. Jag träffade en författare som hon började med egentligen bara för att få igång skrivandet och fingrarna. Så skrev hon helt enkelt av baksidan på mjölkkartongen. Och sen från det så liksom gick hon vidare till sitt eget skrivande. Och jag har då faktiskt mitt piano hemma. Jag spelar mycket på en flygel. Och det är liksom samma. Du kommer in i känslor, du kan välja musik så att du kommer in i liksom rätt stämning. Du får igång fingrarna. Eller göra någonting helt annat som är liksom rent fysiskt, som inte är tankeverksamhet. Så är det som man gärna kopplar på, förhoppningsvis, efterhand. Mm. Kanon. Kan ni komma på en fråga och ställa till nästa? Jag har en. Ja, du får. Mm. Och det är sånt där som är jätteroligt författare emellan att veta. Är det någonstans i ditt skrivande som du hade behövt ta upp skämskudden? Behövt skämskudden? Skämskudden. Just det. Mm. Bra. Vet ni vad? Jag tycker de här är fantastiska. Kan vi inte ge dem en applåd?